Ja, beskedet har kommit som sagt när det gäller Kim Ekdahl Duré. Han tackar nej till landslaget, bara 25 år. Thomas, det är en enorm belastning förstås i proffsspel och inte minst i Bundesliga. Hur ser du återigen på det här som att han tackar nej? Ja, först och främst är det ju väldigt tragiskt att man, när han är som bäst, väljer att inte spela med i landslaget. Sen känner jag Kim, jag har varit hans tränare flera år. Jag vet att han är en spelare som vill vara och kunna prestera när han är, liksom, är frisk och hel. Och det har han inte kunnat göra under ganska lång tid. På grund av många skador och små saker som gjort att han tvingas spela i sitt klubblag. Som också är hans arbetsgivare givetvis. Så det är en svår sits han sitter i, men han har haft stora bekymmer med många olika skador de sista 2-3 åren. Ge oss en bild lite grann hur det kan vara som elitspelare då, framförallt som proffs ute i Europa och i synnerhet Bundesliga. Hur mycket vila har man? Hur mycket kan man ta igen sig mellan matcherna och träning? Alltså de bästa lagen, när vi pratar där, Neckelöven, Kiel, Flensburg, Hamburg, möjligtvis något lag till som har spelat Champions League, tyska kuppen, det är 19 lag i ligan, dubbelmöten. Och det är så att du kan inte åka ner till Ballingen som ett bottenlag och ställa ut dojorna, du får stryk. Det är alltså, ligan är den outstanding bästa och de här spelarna, de reser uppåt 90 hotellnätter om året plus långa resor. Det kan vara att man är i Slovenien en måndag, i Mannheim en onsdag och sen är man uppe i Kiel en lördag. Liksom. Det är, finns väldigt lite tid för rehab och många lag har inte bredden i trupperna heller som gör att, och som jag sa, det är hård konkurrens även i ligan, så man går runt på få spelare i väldigt många matcher. Så här långt kan vi räkna, säsongen startar i slutet av augusti, 9 ligamatcher, en inhemsk cupmatch och 3 Champions League-matcher. Och det är lite mer än en månad bara. Ja, plus en hård, en kort sommar där du har haft kanske 4-5 veckor ledigt och sen drar det igång igen. Och så håller ligan på hela vägen in i slutet av maj, början av juni, plus Final Four som också kommer in där i Champions League för de bästa lagen. Så det är ju vansinnigt. Och så kommer då de här mästerskapen som vi pratar om. Varje år ett mästerskap. Och när det är OS är det 2 mästerskap det året. Så det är EM och VM varannat år. Så belastningen hård. Det här är enda tiden egentligen som spelarna kan träna upp sig efter skador. Och det är fler och fler som hoppar av på grund av den hårda belastningen. Ett stort dilemma då för Olsson och Lindgren, för bundskaptenerna, för det svenska landslaget. Och inte minst för honom själv. Och inte minst också för publiken som inte får se honom. Har du någon lösning kring det här problemet då? För att kanske få med den här typen av spelare som inte kan spela, och Kim i synnerhet? Jag tror att det är svårt att hitta en lösning direkt. Det krävs att man gör ändringar i spelschemat. Kanske att man minskar ner på mästerskapen. Inte har ett mästerskap varje år. Utan har varannat år och får in varannat år EM, varannat år VM. Så att man får alla spelarna till komma till de mästerskapen. För att det dräneras som det är nu. Hur ser du på ersättare på den positionen? Hur bra är Sverige just där på vänster nio? Alltså, vi har ju inga spelare av den kalibern överhuvudtaget. Kim Ekdahl är den enda spelaren på 9 meter som spelar i topplag i Europa. Och om man bortser från Kim Andersson i KIF Kolding Köpenhamn, som också är en klassspelare, givetvis en världsspelare, som också har dragits med skador och fått tacka nej till mästerskap. Så att vi har inga spelare i den kalibern. Det finns många spännande spelare i elitserien och en del andra som är proffs ute i andra klubbar. Och senast var det ju Jim Gottfridsson som gick på vänsternia, och det, han är ju egentligen en mittnia. Som också är skadad nu. Ja, som också är skadad nu. Plus att man har spelat en del med Larholm tidigare. Nödlösningar har varit väldigt mycket. Mm. Finns det någon anledning att göra ett försök att operation övertalning när det gäller Kim Ekdahl Duré? Han är en bestämd ung man. Ja. Som jag känner honom så tror jag att det blir svårt att övertala honom. Det ska vara någon radikal förändring i hans fysiska status som gör att han känner så. Men det tror jag att det här beslutet har han noga vägt. Sen om man kan komma tillbaka om 2 eller 3 år när det ser annorlunda ut. Man ser också att det är många spelare som lämnar Bundesliga och börjar spela kanske i ungerska ligan eller i franska ligan. Där belastningen är mindre, motståndet är inte lika hårt inom landet och man kan vila mer. Det tror jag är kanske ett scenario som gör att fler väljer bort Bundesliga helt enkelt. Ett scenario också, menar du att det är framtiden också för utlandsproffsen? Ja, framtiden är någonstans att klubbar och förbund måste hitta en lösning där belastningen. För nu är det cirkushästar där ute. Och man får inte glömma heller, Kim är en spelare som kanske har 4-5 år till på sig att spela på den här nivån. Han har redan en sliten kropp och är 25 år gammal. Och det är inga fotbollslöner han har, utan han måste ju tänka på sitt eget leverne också. Det är så ser jag på det faktiskt. Lugefolk gick förbi här, du känner dem bättre än vad jag gör och sa det är tragiskt med Kim. Ja. Väldigt tråkigt alltså. Ja, det är det, men Kim är ju en fysisk talang. Han kom fram redan som 15-16 år i Luges A-lag och fysiskt klarade av att spela på den nivån. Han är 25 år gammal, men han har redan spelat 8-9 år på högsta nivå. Hoppas kroppen blir bättre och kan komma tillbaka till landslaget.